Här ska vi bygga. Han trampar till med foten som om man kan sätta sitt bomärke med hälen och allt därmed är godkänt och klart. Granskogen står tät och mörk omkring dem trots att det befinner sig högt uppe på berget. Kom, säger han och tar hennes hand. Han är så ivrig, drar henne efter sig upp på en stor stenhäll. Den är alldeles slät. Inte ens mossa växer där. Se bort över. Han sveper med hela armen. Har du sett något finare? Inger Henrikssons bok Stannfåglarna utspelar sig i Norrlands inland under första halvan av 1900-talet. Boken skildrar hur Johan och Kristina kämpade mot fattigdom och övergrepp. Inger Henriksson, du har skrivit Sandfåglarna som handlar om din farfar och farmor. Och vad var det framförallt du ville förmedla med boken? Jag ville förmedla att de stannade kvar i Sverige när många andra av deras vänner och släktingar emigrerade. Så stannade de valde att stanna, men de stannade inte bara och för att överleva själv och med sin egen familj. De stannade och kämpade också för bättre villkor för andra. De gick med i fackföreningsrörelsen och arbetarrörelsen och bildade kooperationen och gjorde det möjligt, skulle jag vilja påstå, att jag har fått själv studerat och kunnat skriva den här boken. Många har ju tyckt om den här boken och blivit väldigt berörda av den. Vad tror du det beror på? Jag tror att många känner igen sig. Kanske inte sig själva i min egen generation, men väldigt många kommer från, har far och morföräldrar som har haft det lika svårt. I det avseendet så var Johan och Kristinas liv inte unikt. Väldigt många hade det svårt på den tiden. Och när det finns många som har skrivit till mig faktiskt och berättat att nu vet jag ungefär hur min farmor och farfar hade det, för de var också kronotorpare. Eller nu kan jag berätta för mina barn och barnbarn ungefär så här hade er mormor och morfar det. Och de köper boken för att de ska få läsa och se att de hade ungefär liknande villkor. Vilhelm Moberg, han skrev ju om de som for till Amerika att utvandrade. Och du skriver om de som sökte sin bärgning här och blev kvar i Sverige. Och folk har jämfört det här med varandra. Vad tycker du om den jämförelsen? Jag tycker det är väldigt roligt att man har gjort den jämförelsen, eftersom den kategori som reste iväg, de har ju fått sin historia. Men jag tycker nog inte att det har skrivits tillräckligt mycket om de som faktiskt stannade, kämpade och gjorde Sverige tillsammans, byggde det land vi fick till slut. Man kan säga från ett rätt så stagnerande feodalsamhälle på 1800-talet till ett demokratiskt land med demokratiskt statsskick och möjlighet för även fattiga kronotorpsbarn att få studera och välja sin egen yrkesinriktning. Och de blev ju glödande socialister, Johan och Kristina. Jag tror inte någon är förvånad som läser boken att de blev glödande socialister. Det är egentligen helt naturligt, med tanke på det liv de hade och hur de fick leva som drängar, pigor, bli utaktionerade och hanterade av män med makt, folk med makt. Så det vore konstigt nästan om de inte hade blivit socialister.